Angelina Jolie vill ha vårdnaden över hennes och Brad Pitts sex gemensamma barn. Men nu slår Brad Pitt tillbaka och går till domstol för att kräva delad vårdnad. Det rapporterar brittiska Metro. Det var under fredagen som stjärnan lämnade in ansökan till en familjedomstol i Los Angeles. Han har, precis som sin exfru, angett oöverkomliga meningsskiljaktigheter som anledning till skilsmässan. Och en uppgiftslämnare som stod paret nära uppger för People att deras relation fortfarande är ansträngd. Källan menar att de framförallt inte kan komma överens om vårdnaden av barnen. I början av oktober slöt exparet ett avtal om att Jolie fick ensam vårdnad av barnen i 3 veckor. Efter de 3 veckorna har Brad Pitt fått träffa sina barn i sällskap av en terapeut.